Att ha ont med rätt eller fel övning. Att ha ont betyder att det inte känns bra i kroppen. Det finns en smärta där. Man kan ha ont i till exempel ryggen, huvudet, magen eller foten. Smärta kan finnas på eller i kroppen. Man kan säga, jag har ont i ryggen. Eller, jag har ont i huvudet. Eller, jag har ont i tanden. Jag har ont i ryggen. Jag har ont i huvudet. Jag har ont i tanden. Oftast kan man inte se smärtan eftersom den finns i kroppen. Ibland kan man se smärtan om det är en skada på kroppen. Här är en skada på tummen, på kroppsdelen tummen. Vi ser blod, det blöder, det gör ont, det är en skada. Att ha ont, det är verb. En smärta, det är substantiv. Så när vi pratar verb så säger vi ha ont. Och när vi pratar substantiv säger vi en smärta. Ordkunskap. Ung. Det är när man inte är många år. Man är ung när man inte är gammal. De är motsatser. I vården, det betyder på sjukhus, på äldreboenden, hemtjänsten. Då jobbar man i vården. Man hjälper sjuka och gamla människor. Ett sjukhus, det är där man får vård när man är sjuk. Och det är stora hus där det är många läkare och sjuksköterskor och patienter. Tunga lyft. Det är när man bär något som väger mycket. Jag bär mitt barn på armen. Det är tungt. Ryggen. Det sitter på baksidan av kroppen. Smärtor, det är substantivet för att ha ont. Sjukgymnast, det är nästan som en doktor, men den personen är specialiserad på smärtor i kroppen, i ben och armar och rygg och muskler. Undersöker, det är när man tittar och försöker förstå något. Man undersöker. Noga, det är när man gör det ordentligt. Man tittar mycket. Man tänker mycket, man gör flera gånger. Påminner mig om, det är när någon säger till dig vad du ska komma ihåg. Minnet. Bära, man bär saker med händerna. Träningsschema. Schema. Då får man övningar
vad man ska göra till exempel på gymmet. Hur man ska göra. Hur många gånger och vilken kroppsdel man ska träna. Övningar, det är ju det man tränar på, övar på, det man gör för att bli bättre på något. Ryggproblem, då har man problem med ryggen. Motiverar, det är när man får lite som inspiration, man får energi, man får lust av något. Att göra något som kanske är lite jobbigt. Hela, det betyder 100% av något. Allting. Jag har ont i ryggen, Karin berättar. När jag var ung arbetade jag i vården på ett sjukhus i Göteborg. Det var många tunga lyft. Efter några år fick jag problem med ryggen. Jag fick smärtor. Nu går jag till en sjukgymnast som hjälper mig med smärtan en gång varje månad. Han undersöker mig noga och påminner mig om att jag inte får bära tunga saker. Min sjukgymnast ger mig ett träningsschema varje månad. Jag gör mina övningar på ett gym 2 gånger varje vecka. Då har jag inte ont. Mina ryggproblem motiverar mig att träna och det är ju bra för hela kroppen. Är meningarna rätt eller fel? Titta och lyssna noga på varje mening och skriv på ett papper rätt eller fel. Stämmer meningarna med texten eller stämmer de inte? Är de fel? 1. Karin har ryggproblem. 2. Karin går till en sjukgymnast varje dag. 3. Karin jobbar i vården. 4. Karins sjukgymnast vill att hon bär tunga saker. 5. Karins sjukgymnast undersöker aldrig henne. 6. Karin får ett träningsschema varje vecka. 7. Karin går till ett gym 2 gånger i veckan. 8. Träning är inte bra. Nu kommer facit. De rätta svaren. 1. Karin har ryggproblem. Den här meningen är rätt. 2. Karin går till en sjukgymnast varje dag. Den här meningen är fel. Hon går till en sjukgymnast varje månad. 3. Karin jobbar i vården. Den här meningen är fel. Karin jobbade i vården när hon var ung. Inte idag. 4. Karins sjukgymnast vill att hon bär tunga saker. Den här meningen är fel. Karins sjukgymnast vill inte att hon bär tunga saker.
5. Karins sjukgymnast undersöker aldrig henne. Den här meningen är fel. Karins sjukgymnast undersöker henne varje månad. 6. Karin får ett träningsschema varje vecka. Den här meningen är också fel, för hon får ett träningsschema varje månad. 7. Karin går till ett gym 2 gånger i veckan. Den här meningen är rätt. 8. Träning är inte bra. Den här meningen är fel. Träning är mycket bra. Så, hur många rätt hade du och hur många fel hade du? Förstod du texten?